Mina damer och herrar, varmt välkomna till medaljceremonin för nordisk kombination liten backe plus 10 km Gundersen vid skid-VM i Falun 2015. Ladies and gentlemen, very welcome to the medal ceremony for the Nordic Combine, the Hillsize 100 plus Gundersen 10 km at the 5th Nordic Ski World Championships in Falun, Sweden 2015. Och en stor applåd till de som ska dela ut priserna. Det är Gianfranco Casper, president i det internationella skidförbundet. Herr Alfons Hörman som är styrelsesmedlem i det internationella skidförbundet. Och det är Dan Nygren.